dagens lucka. Lön från företaget. Är det någonting man kan ta ut? Hur mycket? Och när? Av det jag har studerat så fick de allra flesta den huvudsakliga inkomsten från sin anställning. Och lönen från företaget var marginell. Men det finns kombinatörer som tjänar riktigt bra. Mer än från sin anställning. Det gäller att hitta det unika och matcha det med kunder som också söker det unika. Men för de allra flesta så är det just det som tar tid. Nu har det kommit in en fråga från Ida Sundmark som driver företaget Apan Grus kurser i tecken som AKK. Min fråga är, var bor de flesta kombinatörer per invånare? Den typiska kombinatören är både en man och en kvinna, det är lika vanligt. De är i medelåldern, de är gifta, bor i villa, har äldre barn och de bor i antingen en mindre stad eller på landsbygden.